Jakten på nästa socialdemokratiska partiledare pågår för fullt. Och nu ger sig tidigare statsminister Göran Persson in i diskussionen. I ett uttalande till den socialdemokratiska tankesmedjan Tiden igår uttrycker Göran Persson att nästa S-ledare bör vara en person med bildning och starkt kulturintresse. Jag saknar i socialdemokratin idag kopplingen till hela kulturlivet, till konsten, musiken, teatern, litteraturen, som har varit självklara referenspunkter, resonansbottnar för ett socialdemokratiskt ledarskap. Frågan om kulturen och bildningen går ju djupt i arbetarrörelsens rötter. Hela den bildningsiven som fanns i den tidiga arbetarrörelsen, det omvandlade Socialdemokraterna senare i en väldigt konkret kulturpolitisk vision. Ja, men jag måste säga att jag nästan blir lite rörd. Dels för att Göran Persson uttrycker sig så fantastiskt. Han är så verbal och lyckas fånga så mycket i några få meningar. Vi är ju inte bortskämda med politiker som har den här retoriska nivån. Sen tycker jag också att det han säger är väldigt sant. Socialdemokratin har faktiskt fjärmat sig från kulturvärlden. De har lämnat över kulturministerposten till Miljöpartiet. Det verkar inte vara ett särskilt viktigt politikområde för Socialdemokraterna. I en tid som ju präglas av så mycket hårda ord, så mycket svinaktiga påhopp och så mycket låga tillmälen. Vi är bättre än så. Vi höjer oss. Vi lyfter fram de exemplen som förfinar oss som människor, som utvecklar oss. Jag skulle gärna vilja se det presenterat av en partiledare som samtidigt också läser en vacker dikt.